Det var under 2022 som de båda kanal 5-profilerna Mats Halvarsson och Sofia Ros träffades i programmet Välkommen till Köping. Det slog gnistor mellan de lyckliga tu när de träffades på tågstationen i Köping för allra första gången. Nu har paret varit gifta i mer än ett år och på bröllopsdagen har Mats planerat någonting mycket speciellt. Vilket tittarna får se i veckans avsnitt av programmet. Mats har bestämt sig för att paret ska äta en trevlig middag i stationshuset. Där de alltså träffades för första gången. Det var mysigt att äta ihop med min man. Dejter är jätteroligt och mysigt. Det är viktigt att man inte glömmer bort varandra, säger Sofia i programmet. Mats berättar att han planerat inför bröllopsdagen i ungefär en månad. Under middagen får de också tid att reflektera över deras första år som gifta. Sofia berättar att hon tycker att det ibland kan kännas lite trångt i bostaden där de båda bor. Hon flyttade in till Mats när de blev ett par. Det som varit bra det här året är att vi har varandra och känner trygghet. Även om året varit tufft. Utmaningen är väl kommunikationen. Vi bor ganska litet och är mycket in på varandra. Man kan bli irriterad och reta sig på varandra, säger Sofia i programmet. En månad efter bröllopsdagen berättar Sofia att hon och Mats har fattat beslutet att flytta isär. De är fortsatt gifta och lever som särbos. Nu har jag bestämt mig, jag ska flytta till en egen lägenhet. Det känns både känslosamt och bra. Jag tror att Mats och jag kan få det mycket bättre när vi inte bor så trångt. Inte blir så mycket tjafs. Första året som gifta vart nog inte som vi trodde, säger Sofia. Det är såklart med delade känslor som Sofia har tagit beslutet. Det har känts mer som att jag flyttar in till Mats lägenhet med alla hans saker. Jag har haft det lite svårt att känna mig hemma här, säger Sofia och fortsätter. Det kommer kännas lite konstigt och tomt utan att höra Mats snarkningar. Och lite ledsamt. Samtidigt är hon glad över att ha nära till sin älskade make som faktiskt nu bor bara på andra sidan väggen om Sofia. Mats har inte velat att jag skulle flytta. Han ville att vi skulle bo tillsammans. Men han reagerade bra, jag tror att han känner att det här är det bästa för oss tillsammans, säger Sofia och fortsätter. Jag flyttar inte långt bort, det är vägg i vägg, tio meter, jag kommer att bo på andra sidan huset.